Ja, hej. Jag är härligt att vara tillbaka i Göteborg. Jag är faktiskt uppvuxen här och bodde bara några kvarter från och var mycket på Skandinavien och kollade på Frölunda. Men de senaste 25 åren så har jag bott i USA och startade ett dotterbolag till ett bolag som heter BTS, ett utbildning- och konsultbolag. Och så förra sommaren bestämde jag flytta till ett varmt land med låga skatter, och det var Sverige. Och blev vd i Bygga Bostäder, som fantastiskt intressant bolag. Ja, så här känner jag just nu. Ni läser väl alla tidningarna? Varenda dag står ju du om bostadskrasch och alla möjliga saker. Man kan ju undra, det pratas om höjda räntor, amorteringskrav, skuldkvotstak, prisfall, produktivitet, hyresrätter. Ska man bygga hyresrätter eller bostadsrätter? För dyr mark. Ja, det byggs så mycket. Så jag undrar vad jag gör här. Det undrar ni också. Nej, jag ska prata alla de här sakerna som står här. Drabbar nästan inte oss. Och ni kan se att jag går igenom min presentation här. Och jag kommer komma tillbaka den här bilden. Hur vi egentligen borde inte påverka så här. Annars att det skrivs enormt mycket i pressen om det här. Nästan varje dag. Vilka är vi då? Ja, vi är bolag som utvecklar, säljer och själva producerar prisvärda bostäder runt i mellanstora städer i Sverige. Så vi bygger inte i Stockholm, vi bygger inte i Göteborg och vi bygger inte i Malmö. Utan vi har fokuserat sedan starten 2011 på att bygga i mellanstora städer runt om i Sverige. Och vi siktar på att vara en av de mest lönsamma bostadsutvecklarna runt om i landet. I hem som alla människor vill bo i. Och de flesta har råd att bo i. Och det kommer ni se. Det har talats mycket om bostäder. Att det byggs väldigt dyrt. Vi satsar alltså inte på ett dyrt segment. Vi satsar på ett mellansegment, ska vi säga. Vad är det som gör att vi ska bli en av de lönsammaste och varför vi är intressanta? Jo, det är två saker. Vi satsar på hög tillväxt till ganska låg risk. Och det är därför jag gick in som investerare för en 3 år sedan i Bygga Bostäder. Och jag säger hög tillväxt. Det första är, vi försöker verkligen bygga prisvärda kvalitetsbostäder runt i mellanstora städer. I Sverige så sker det en väldigt stor urbanisering till de mellanstora städerna. Det är inte bara Stockholm, Göteborg och Malmö som det handlar om. Det finns många andra städer där det flyttas in. Boverket har sagt att det behövs 75 000 nya bostäder varje år. Det där debatteras lite fram och tillbaka. Men 50 000 av de 75 000 är inte i Stockholm, Göteborg och Malmö. Så 2/3 är runt i andra ställen. Så det är en hög tillväxt i de mellanstora städerna i Sverige. Vi satsar på en projektmarginal på 20%. Och det är det vi har idag i snitt på våra bostäder. Så det är ganska god marginal och samtidigt bra tillväxt. Och hur lyckas vi med det? Ja, vi har ett industriellt tänkande. Vi bygger egentligen bara radhus och flerbostadshus. Och varenda gång vi bygger dem så är de exakt likadana ut i grund och botten. Det gör att vi ganska snabbt kan ta fram dem. Vi är väldigt säkra på kvaliteten. Och vi bygger inte på plats utan vi får väggar som vi reser. Antingen kommer de om det är radhus från Rörvikshus i Småland i trä. Eller om det är flerbostadshus från strängbetong som vi då reser och sätter på tak. Men de ser i grund och botten ut likadant varenda gång. Sen har vi våra egen byggpersonal. De är anställda i ett separat bolag till oss, men de är exklusiva till oss. Kommer alla från Litauen. Vi har 120 man. De är ingen begränsning. Men fördelen är, när du gör samma sak om och om igen, så kan de det du bygger. Så vi kan avsluta ett radhus i Örebro-projekt. Och så flyttar vi ner dem till Växjö. De vet måtten, de kan bänkskivornas storlek. De behöver inte ta fram ritningar, det är ingenting speciellt. Utan det är bara i ordning marken och bygga om igen. Det är det industriella tänkandet. Byggpersonal är för oss ingen begränsning.
Vi har som sagt 120 idag och vi kan utöka det till dubbla om vi skulle vilja. Vi har idag färdigställt bostäder för ungefär 500 miljoner. Och vi har nästan 2 miljarder till i pipeline som vi håller på att bygga eller ska bygga. Ja, låg risk. Vad är det då? Och det första är att vi börjar inte bygga förrän vi har sålt 70%. Så vi sätter inte spaden i backen. Och vi köper det mesta av våra mark från kommunerna. Nästan 70% av allt kommer från kommunerna. Kommunerna är en fördel. De vill inte att man ska späcka i mark. Så du får inte betala marken förrän du satt igång produktionen. Och vi sätter inte igång produktionen förrän vi har sålt 70%. Så skulle det visa sig att vi har investerat i fel plats, det värsta vi kan förlora är en handpenning. Så det är vad jag menar med låg risk. Jag ska också nämna att vi köper bara detaljplanerad mark. Så vi späckar inte marken, den är detaljplanerad. Så vi är redo för att bygga. Vi tar fram byggnadslovet och sätter igång och bygger väldigt fort. För ett radhus tar det mellan 9-12 månader för oss att bli klara och ett flerbostadshus omkring 18 månader. Så det går fort. Den går inte bakåt, den, sorry. Så. Jag har någonting som jag kräver asset light. Det är många som frågar, men ni har ju inte en jättestor portfölj, Jonas, med mark. Nej, för första är den detaljplanerad. Och det andra är att vi har istället jobbat med att bygga relationer med kommunerna. Så vi vet att mark blir tillgänglig. Vi blir oftast tillfrågade om vi vill köpa den. Om den passar oss. Och istället för att sitta på massa mark som kanske är rätt eller fel. Eller det kanske som det har stått i tidningarna att Örebro är ett sånt ställe där det har blivit överetablerat. Man var glad att vi inte sitter på massa mark i Örebro då. Utan vi istället har väldigt bra relation med kommunen så vi snabbt kan få mark. Prisvärt. Att köpa en bostad från oss kostar ungefär 19 000 kronor kvadraten. Jämfört om man skriver som skrivs i tidningarna. Där finns ju mark, människor som har köpt mark för 30 000 kronor kvadraten. Vi ligger i en snitt 2,5-3 000 kronor kvadraten för våra mark runt om i landet. Så hög tillväxt och låg risk. Jag har gjort en liten karta här med lite olika bolag som är på börsen. Boklok ser ni där nere till vänster. De är inte på börsen men de är en kombination av Ikea och Skanska och väldigt duktiga. Bygger mycket prisvärda bostäder, framförallt till studenter och så vidare. Vi satsar som sagt på radhus, det är lite större. Våra kunder är förstagångsköpare. Oftast ett litet barn på väg eller har. Eller några som har haft och bott i ett hus eller villa. Men flyttar ner till lite mindre och fortfarande har gräsmatta och sånt. Det är de vi framförallt satsar på först och främst. De vi läser om i tidningarna och allt det som händer, det är de bolagen uppe till höger som satsar i storstäderna och framförallt i Stockholm. Där byggs väldigt mycket i Stockholm och på mycket exklusiva. Där tycker jag det kanske har byggts lite för mycket. Och jag tror marknaden kommer att ta hand om det, att priserna kommer att komma ner i alla fall stabiliseras. Vi har inte märkt det ännu. En annan viktig sak för oss i kvalitet och framförallt hållbarhet. Vi för några år sedan så kom Örebro och sa att man behövde bygga enligt EU 2020-regeln. Vilket innebär i stort sett ett passivt hus. Ett som inte förbrukar energi. Vi var de enda som klarade det. Vi gör inte det, har inte fortsatt med det för det är inte ekonomiskt ännu. Men vårt nästa projekt i Strängnäs här som vi kommer att starta. Kommer vi sätta på ett solcellstak. Alltså inte solceller på taket, utan taket är solceller. Och vi kommer också installera batterier. Och vi hoppas om 2 år att vara generera vad vi kallar plushus. Det vill säga att du kan sälja din el och du går plus på din energi. Och under tiden på vägen dit så hoppas vi att halvera energikostnaden. Och då har vi fortfarande bland de energisnålaste bostäderna på marknaden. Så hållbarhet är någonting vi satsar otroligt mycket på. Och även kvalitet. Vi är ISO 9001 certifierade, vilket är kvalitet. Och 14001 är en hållbarhetscertifiering. Ja, vi vill ju att människor ska ha råd att både köpa och bo i våra hem.
att köpa. Det här är, om man tittar på en normal inkomsttagare, en medelinkomsttagare i Sverige, så har vi tittat, har de råd? Ja, om man ska titta på ett radhus från oss, så blir så att säga, insatsen 1,9 miljoner. Då visar sig att 300 000 måste man lägga ner själv om man inte vill, om man ska låna max. Och det ser vi, det brukar man få från farmor eller mormor eller någon, eller man vunnit på lotton och liknande. Och sen de andra 1,6 miljonerna tar man som lån på banken. Och sen har bostadsföreningen ett lån också. Och räknar man idag på räntan, har jag räknat på 1,7%. Både till bostadsrättsföreningen och till personen, så kostar en bostad på cirka 100 kvadrat 6 300 kronor i månaden. Vet någon vad det kostar för ungefär 100 kvadrat i Örebro att hyra? 12 000 kronor i månaden. Och det här är en anledning varför vi fortfarande ser väldigt många av de unga förstagångsköparna. De vill äga sin bostad, dels för de vill göra samma resa som sina föräldrar. Men ni kan ju tänka 6 300 jämfört med 12 000. Det är en rätt stor skillnad i disponibel inkomst man har kvar efter man betalt. Beräkningen till höger är, vad händer ifall räntan dubblas? För det talar jag alla om. Och då har vi dubblat räntan inte bara för individen men också för bostadsrättsföreningen. Det är nog att ta i. För räntan för bostadsrättsföreningen är oftast lås på många fler år. Men jag ville göra, hur skulle det se ut om det verkligen blir illa? Ja, då går den upp till 9,6. Fortfarande klart billigare än 12 000. Och vi har tittat på medelinkomsttagare. Och om en person i hushållet har en medelinkomst, och i Sverige är den på 31 000 kronor, i medelinkomsten i Sverige, så klarar man det här. Man klarar även skuldkvotstaket på 4,5 gånger och lånar de där 1,6 miljonerna. Så att vi får se visserligen vad som händer den här veckan, men ingen av de två drabbar oss. Om vi tittar här, den här grafen längst upp till vänster kan vara lite svår att se, men jag kan bara nämna att de tre första kolumnerna är Stockholm, Göteborg och Malmö, och det är medianinkomsten med Stockholm längst till vänster med den högsta. Och det är någon som sa till mig att det beror på advokaterna i Stockholm. Jag vet inte om det stämmer. Göteborg är bra. Malmö ligger lite lågt. Det var där här en veckan och pratade så att de får nog höja sina löner lite i Malmö. Men ni kan se att de andra staplarna är där vi bygger. Och ni ser medianinkomsten runt i Sverige är ungefär som är samma i hela Sverige. Så köpkraften runt i de här mellanstora städerna är lika bra som den är i Göteborg, Malmö och Stockholm. Sen, om ni tittar på den här grafen här, så vår kundgrupp är medelinkomsttagarna. Det är den 60% av Sveriges befolkning. Så vi satsar inte på låginkomsttagare. Och vi satsar inte på de höginkomsttagarna. Självklart, de får gärna köpa. Men det är inte vår fokus som målgrupp. Och som jag nämnde, Boverket kom ut här nyligen. Att det behövs 600 000 bostäder. Det debatteras, ska det verkligen vara 600 000 bostäder fram till 2025 i Sverige? Är det 400 000 eller är det 350 000? Det är svårt att svara på. Men man kan säga att det behövs väldigt mycket fortfarande ändå. Och i år så färdigställer vi ungefär 200 bostäder. Och det behövs ute i landet ungefär 50 000 om man räknar bort Stockholm, Göteborg och Malmö. Så vi har inte ens vi har 0,5% marknadsandel. Så det finns ju väldigt mycket att växa med. Här är en del av de städer vi idag har projekt pågå. Vi har haft väldigt mycket i Örebro. Vi har saktat ner Örebro och nu är Växjö tillsammans med Strängnäs, Sundsvall och Skellefteå de kommande städerna för oss just nu. Vi har ett projekt inte så långt härifrån som kommer, vi hoppas klara, som ligger i Alingsås också. Så ganska nära. Finansiell översikt. Det här kan vara svårt att läsa. Det här är vår resultaträkning. Ni finner den här på nätet. Vi har en publik obligation som vi gjorde i somras. Men jag kan ju säga så här att första halvåret i år var ungefär lika med hela året förra året. Men första halvåret var väldigt stark tillväxt. Vi har ju sagt att ner lite grann för det är lite oroligt i marknaden. De flesta bostadsutvecklare. Och vi kommer komma ut här med vår kvartalsrapport om några dagar den här veckan. Så
kan ni läsa mer om hur kvartal tre har gått. Sådär. Men det har varit en väldigt kraftig tillväxt. Från 2016 färdigställde vi 84 bostäder och i år över 200. Än så länge. Vilka är vi då? Här är då styrelsen. Vår styrelseordförande är en herre som heter Hadar Cash. Många känner igen hans fars, hans pappa som satt i svensk riksdag eller politiker. Sen vår största aktieägare är en herre som heter Bertil Rydevik. Grundade JP Morgan i England och var Europachef för Lehman Brothers. Men långt innan kraschen, han var noga att jag skulle säga det, långt innan kraschen av Lehman Brothers. Väldigt duktig. Helena Nordmark Knutsson är många som känner till från för detta Ömans fondkommission idag på Halvarsson och Halvarsson. Och Johan Ramberg som advokat. Som ni märker, jag är en kanske inte så himla byggkunde, men vi har väldigt, en av grundarna, eller båda grundarna är kvar i bolaget. Men Nils Arne Holmudden har hållit på hela sitt liv med att bygga bostäder och hastighet. Och det här är hans dröm och baby. Att få bygga de här radhusen och flerbostadshusen samma gång, sak om och om igen. Just att se den här produktivitetsökningen som man kan göra. Ni kommer ihåg att jag börjar med den här bilden. Att vi står inför avgrunden. Alltså, jag tror inte att bygga bostäder står där. För att höjda räntor, och det såg ni, de kan dubblas. Och om en person i hushållet fortfarande har en medelinkomst i Sverige så klarar de det. Amorteringskravet. Och om det ökar till 4,5 gånger med skuldkvotstaket, klarar du det? Prisfall. Ja, det pratas mycket om det. Jag kan säga att våra bostäder är någonstans mellan 19 till 25 000 kronor kvadratmetern. Så var det någon som skrev här i tidningen så att det faller även i landet. Och så fick jag titta på hans hemsida. Och det här var då en lite mindre stad. Och då kostade hans bostäder 50 000 kronor kvadraten. Ja, det hade jag också tyckt att det var lite dyrt. Så att jag tror mellan 19 och 25 000 som de flesta kostar från oss har de flesta människor råd med. Och där, det går väldigt fort i vår försäljning. Så att frågan om vi nästan säljer för billigt. Men vi vill ju att människor ska kunna få bo i en bostad. Så det tycker jag är viktigt. Hyresrätt eller bostadsrätter får jag frågan ofta. Idag bygger vi enbart bostadsrätter. En sak jag lärde mig mina 25 år i USA. Man ska vara väldigt tydlig på vad man gör och vad man inte gör. Och idag gör vi inte hyresrätter. Men är det så att det visar sig att hyresrätter vore bättre för oss att göra och det är det som efterfrågas, så kan vi växla om. För vi har faktiskt en så pass effektiv och lågkostnad sätt att bygga. Så vi skulle kunna. Men vi har funnit att den målgruppen vi vänder oss till vill gärna ha bostadsrätter. Dyr mark. Ja, jag tycker det här är kanske ett ganska stort problem om man tittar i storstäderna. När man läser om i Stockholm att man får köpa 25-30 000 kronor kvadraten. Ja, så kostar det att bygga en fin bostad 30 000 kronor. Ja, då är det uppe i en kostnad på 60 000 innan du ens har räknat någon vinst och finansiering och sådana saker. Det är klart att det blir väldigt dyrt. Våra mark ligger i snitt på någonstans 2,5-3 000 kronor kvadraten. Jag tror att den kommer att komma ner. För jag tror att kommunerna, vi har sett att de har lyft de sista åren, men den kommer att komma ner något. Men det blir inga jättesvängningar som i storstäderna. Byggs för mycket? Av vad? Jag tycker inte det har byggts. Och man läser den här veckan i tidningen och slutet på förra veckan. Det har inte byggts tillräckligt med prisvärda bostäder. Det har byggts för mycket dyra bostäder, kan många tycka. Men prisvärda bostäder som människor har råd att köpa och leva i, det finns ett väldigt stort behov. Och det är där vi har fokuserat. Och efterfrågan är inte så stor. Ja, kanske Boverket har fel, men så här, vi har knappt 0,5%. Så vi har mycket kvar. Och vi ser att det finns en väldigt stor efterfrågan. Av de nästan 290 kommunerna så har 250 av dem bostadsbrist. Så det finns ett väldigt behov där ute i Sverige.
när det gäller att bygga rätt bostäder, tror vi. Med det så tackar jag för mig. Jag vet att ni kommer att fråga, ja, men Jonas, ni är inte på börsen. Nej, det är lite svårt att gå dit just nu med tanke på vad som står i pressen. Men vi hoppas att vara där snart. Och då hoppas jag att ni vill vara med. Tack så mycket, Jonas. Välkommen över. Som sagt, det är ju en, någonting som alla vet någonting om och diskuterar bostäder. Vad känner du själv i vad som händer i det mest som diskuteras i pressen? För det är väl egentligen kanske mest där som det fokus ligger just nu. Ja, jag tycker det diskuteras väldigt mycket i pressen. Och en del av debatten tycker jag är ganska ska säga, dåligt underbyggd. Det stod att bostadsutvecklare ska jämföras med Kodak. Jag jobbar personligt med Kodak när jag bodde i USA, med ledningarna de gick igenom. Och de jämförde med Kodak och digitaliseringen. Ja, det är klart att filmen och det försvann mot ett chip. Men tyvärr kommer inte hus försvinna mot ett chip eller elektroniskt. Det var lite så. Jag tycker att det har byggts väldigt mycket och framförallt exklusiva bostäder. Och därför jag tror jag att marknadsekonomin kommer att sköta sig själv och priserna kommer att komma ner något, i alla fall inte gå upp med lika mycket. Men däremot så, och det är det du har skrivit om, och det skrivs mycket om framförallt vad som händer i Stockholm, lite grann i Göteborg och i Malmö. Men ute i landet behövs det prisvärda bostäder, så att jag tror, ger det tid så kommer man inse det och så blir pressen lite annorlunda. Mm. Så om det finns någon fråga från publiken. Där har vi en, mitten här. Nu tappar jag. Det finns ju som sagt, ni bygger industriellt, vilket är en bra idé. Men sen sätter inte kommunerna hinder i vägen just med sina alla regler. Alla regler som finns. Vad känner du där? Jo, det stämmer. Kommunerna är lite unika. Och så här, om man tänker på en Volkswagen Touareg och en Porsche Cayenne, så är det samma bottenplatta i dem. Och det är lite grann så vi ser det, att vi har samma bottenplatta. Sen måste vi, beroende på vilket värmesystem till exempel och sådana saker, får vi välja mellan några olika. Så det, kan säga, det är lite olika legobitar vi försöker sätta ihop. Va? Så exakt likadant ser om du tar ett radhus i Örebro mot det i Växjö. Det är väldigt snarlikt, många grejerna är. Men om det är, vi får göra vissa justeringar där. Men vi försöker göra det så få som möjligt. Och detsamma gäller tillvalen till kunderna. Det finns bara tre tillval när du köper vårat. Du kan välja en trebänkskiva eller en stenbänkskiva. Du kan välja klinker eller parkett i entrén och så är det en sak till. Och vi får frågan, ja, men kan jag få en annan färg än vitt? Och då säger jag, självklart du får välja vilken färg du vill. Men det ändrar du på när du väl har flyttat in eller när du väl har tillträtt. Okej. En av era stora styrkor då är ju att ni har måste ju ha låga produktionskostnader givet att ni har så hyfsat bra priser. Hur får ni dem förutom att ni har en stor baltisk produktionsstyrka? Dels när du gör samma sak om igen så kan du köpa i volym. Du gör det är det ena. Och det andra att ha egen byggpersonal som gör samma sak. Dels har vi ett avtal så vi håller dem sysselsatta, så att säga. De är ju projektanställda, men de jobbar för oss och på så sätt kan du få en väldigt hög produktivitet. Du får inte nya människor varenda gång. Och så använder vi samma under entreprenörer. Till exempel för VVS och el så har vi då inte själva, så det hyr vi in. Men vi försöker använda samma hela tiden. Okay. Och sen att inte gå på absolut dyraste materialet och sådana saker. Hitta bra kvalitetsmaterial utan att det ska vara för dyrt. Okej. En fråga här längst fram. Ni säljer när ni har 70%. Hur många av projekten har inte kommit upp dit ännu? Mm. Ska man titta på det idag som är under produktion?
Det vill säga, då är 98% sålt idag. Vi har ett projekt som vi inte har startat ännu, som är strax under 70. Och sen ska allt annat är faktiskt... det ska inte säljstartas från början på nästa år. Så att... så ligger till just nu. Okej. Okay. En fråga längst bak i lokalen. Varför är det så dålig produktivitetsutveckling i byggbranschen generellt? Ni är ett undantag då, enligt tydligen. Ja, tack för att du först ser att vi är ett undantag. Det uppskattar jag. Det är en bra fråga. Jag skulle säga så här. Det svåra är att man försöker alltid bygga saker dels unikt. Man har verkligen inte jobbat på att försöka ta fram standardkomponenter i byggandet, utan man gör ju väldigt mycket platsbyggande i Sverige fortfarande. Om man tittar på industrin, om man tittar på bilindustrin, tycker jag kanske är mer likvärdig än Kodak, om jag skulle ta någon. Så där har man ju faktiskt, försöker man verkligen skaffa standardkomponenter och sådana saker. Sen tror jag också att vi ser ju det, industrin var inte riktigt redo för den här tillväxten i bostadsutveckling. Vi märker det, har märkt det på kvaliteten på till exempel rörmockare. Vi använder ju underentreprenörer, men de har fått anställa väldigt fort och kvaliteten blir inte så hög. De är inte så erfarna, och har man inte erfarenhet så tar det lång tid och man gör många fel och sådana saker. Jag tror man som sagt att jag vet inte om det svarar riktigt på din fråga, men jag tror man måste vilja säga att vi måste gå till mer inte unika byggen var och gör så himla. Man kan göra fint på utsidan. Återigen, ta Volkswagen, Touareg och Porsche Cayenne. Helt olika bilar och olika utsmyttar, men man måste hitta den här bottenplattan som man kan bygga samma sak om och igen. Och dit måste, tror jag, byggindustrin ta sig för att fortsätta konkurrera. En fråga i mitten till. Fortsättning på den frågan. Vad det är som gör det här? Ja. Mm. Ja. Du kan få. Ja. Så frågan är liksom, är det för dålig konkurrens? Så här. Ja, det är en otroligt intressant fråga med tanke på att jag hörde siffran att bara i Stockholm finns det 400 bostadsutvecklare idag. Det låter som det borde vara ganska hög konkurrens på det sättet. Och det är väl... Jag vill det tanken att, men alla verkar ju istället för att konkurrera så att säga, prismässigt, så blev det som ett enormt oligopol på något sätt. Där alla hängde på, så att säga. Och samtidigt, kommunerna har ju, måste jag säga, eller marken har blivit väldigt dyr. Att köpa mark för 30 000 kronor kvadraten, då blir förväntningarna vad du bygger också väldigt höga. För då måste du bygga något väldigt fint. Och det. Så jag tror, jag måste säga, jag känner ju många av de andra bostadsutvecklarna och byggföretagen, och de försöker verkligen tänka på hur kan vi verkligen hålla ner kostnader, men det är inte så lätt när du tänker på den kvaliteten som man förväntar sig. Det är klart högre kvalitet i Sverige. Jag har ju bott som sagt 25 år i USA. Vi svenskar har väldigt höga krav på kvalitet jämfört med USA. I USA kan du ju skratta ju nästan åt när vi köpte vårt första hus. För du kunde ju höra vad grannen sa när de pratade. Så att det kanske är åt andra hållet. Men man måste nog verkligen kunna tänka på hur kan vi göra det här billigare. Och till kanske något lägre kvalitet. I alla fall inte kosta lika mycket på något sätt. Bra. Tack så mycket, Jonas. Tack för mycket.
Tack.